doctor moans when he made this one. I know she's breathtaking, but so much more. She walks in the room, your lungs close, make you never wanna breathe again. Her boyfriend's got too much dope, so much ice, his neck and wrist froze. Is it faithful to her? Hell no. But she chooses to be with him, shawty. Tell me, is the money worth your soul? Tell me, is the reason that you hold on when you know that you has the whole world hoping just like you? And girl, you just wait to find that I'll be treated as one of a kind. Girl, use your mind, don't be just another time. Because I can't take seeing you with him, cause I know exactly what you be in his gallery. Just not fair, and it's tearing me apart. Just another priceless work of art. Someone let you know. No, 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 no. Cause you'll be in his gallery. Jack Bad Gallery, varsågod. Nicky. Ja, du, Nicky. Jack, vad är det som händer här ikväll? Du fångar ju verkligen mitt intresse på din första audition. Och sen är det kvalvecka och det är då man verkligen ska steppa upp. Då drar du ner det, typ 25 grader. Det här är sekt, det är svagt, det är en trött gammal låt. Liksom, vad tog glöden vägen? Du glänste, du har ju försvunnit. Det finns absolut ljuspunkter, ja. Men det är liksom så här... Du är ju sinnebilden av en dokusåpa-dusch som jag motvilligt lite förtjust i. Okay. Men du har också en ton i din röst som förtjänar massa uppmärksamhet och hårt jobb. Men du kan omöjligt ha lagt ner det jobbet, tyvärr. För det här var fan svagt. Alltså. Det finns, jag menar, jag förstår, alla är engagerade här. Och det förstår jag att du också är. Jag förstår bara inte varför det inte märks. För du är faktiskt lite, att du är söt om socker och allt det där, etc, etc. Men du är faktiskt lite tråkig. Så det är lite, ja. Ja.